Ja, Rickard tillbaka igen. Det är den 24 augusti idag och vi pratar med Peter Nalle Hedlund om lite sporttips. Hur är läget, Nalle? Jag var lite tung från igår dagen. Jag var på Råsunda och tittade där. Jag gav ju tipsen 0-0 då. Att det skulle spelas att det lite mål. Det var ganska nära. Det var ett fint mål CSKA gjorde när de väl fick chansen. AIK tog hand om kommandot första 15-20 minuterna. Det var ungefär som att CSKA var på utflykt. Sen tog de över och var mycket bättre lag. Så mycket bättre lag, så jag tror att AIK var extremt svårt borta. Mm. Men det är ändå svårt att göra mål på Råsunda mot AIK. Och det har bevisat. Så 0-0 tyckte jag var ett ganska bra spel. Det var inte så långt ifrån att det blev det. Du hade så, ja, garderat upp lite med under... Under 2,5. Under 1,5. Sådär, så att... det var ju då... Och sen spelade också att... båda lagen, att de skulle hålla nollan och sådana där grejer. Mm. Men, det var inte så mycket att säga. Om när CSKA kom igång där så... De hade mycket bättre passningsspel. Och i andra halvlek så var det klassskillnad. Vad tyckte du om svenskarna? Elm var ju bra. Den andra killen kom inte in för senare. Sen tyckte jag då den här Musa då. Vad är han för Nigeria? Han är 19 år. Ja, snabb och kvick. Alltså, det var en sån där forward som Arsenal skulle kunna behöva nu. Någon som verkar kunna springa upp och skapa målchanser. Han var en injektion. Det behövdes en sån gubbe för att ta ner AIKs backlinje. Som AIKs backlinje, här gör det 5 stjärnor alltså. Riktigt, riktigt bra. Annars hade det varit 7-0 eller något liknande kunde blivit då. Men den är riktigt bra. Och det är därför förmodligen AIK ligger där de ligger i serien. Annars har de legat som ett botten-mitten-lag faktiskt. Okej. Vad har vi för intressanta spel idag då? Vi har de två sämsta lagen då. Eller en av de sämsta lagen, Örebro-Gävle då. Det är bara frågan om, kan de av de här göra mål? Ja, då ska försvaret vara dåligt i båda lagen. Men det är lättare att försvara sen att göra något konstruktivt. Och jag tror att båda är vana på konstgräs. Så att det kan bli 0-0 i den matchen också. Så jag spelar en lax där till 9,40 på Betfair. Då får man ju dra av den 5% skatten. Så runt 9 gånger pengarna. Jag såg att Unibet hade 8,75 också. Det är också spelbart. Allt över 8 gånger tycker jag är spelbart på den 0-0-matchen. Och... så spelar jag kryss också utifrån att skulle ha mål och bli 1-1 eller något liknande. 0-0. Alltså det finns runt 3,30-3,40. Så jag tycker favorittecknet är kryss där också. Så att det är så där man ser två dåliga lag som blir oftast 0-0 eller något liknande. Och det blir lite konstigt när säsongen har blivit så. Man ser ett lag som inte har förmågan att göra mål. Sen har vi samma veckans kryssmatch imorgon också. Djurgården brukar vara starka mot bra lag. De möter de Helsingborg. Och jag tycker favorittecknet är kryss. Då. Och 3,40 kan man få på krysset. Då. Mm. Krysset ska stå i 3 gånger pengarna där. Mm. Djurgården ska stå i kanske 2,50. Jag blir det bara man räknar ut. Mm. Ja, just det. Men du är inte lika övertygad om att det är 0-0 där, utan det kan mycket väl bli 1-1 eller 2-2. Ja, 2-2 kan det bli också. Ja. Visst, absolut inte 1-1. Det är ju favorittecken att 1-1, men det går inte att spela, för där är det ju så många som spelar 1-1, för Djurgården spelar så mycket 1-1. Då kan man lira 2-2 istället. Ja. Det kan bli, jag vet inte vad det är på det, men det kanske... Man får 22 gånger pengarna, 20 gånger pengarna. Jag vet inte. Men Helsingborg gör ju ofta mål. De tog ju ledning mot Elfsborg och sen vände ju Elfsborg i 70 och 74 minuter och liknande. Och, det är inget att säga om. Elfsborg är grymma hemma. Vet du? Och, jag tror inte Helsingborg har gett upp ännu. De har ju fortfarande platser att spela för att komma till Euroleague och sådär. Så Helsingborg är ett lite bättre lag. Djurgården är starka hemma. Det verkar bli kryss, särskilt om man får över 3 gånger pengarna. Så 3,40 är ett jättespel. Du hade ju en ganska bra stryktipsrad förra helgen också. Du ska väl sätta dig och knoppa upp någonting idag också, hörde jag. Ja, det blir mycket kryss den här gången. Jag går mer chansning den här gången för att få lite mer pengar. Så att jag bryr mig inte om jag får 4 rätt den här gången. Utan det blir... jag kommer spikryssa då.
Djurgården, Helsingborg bland annat. Och sen blir det, jag tror till, två till spikryss kommer jag göra. Så att, för att få mycket pengar helt enkelt. Jag såg att 10 tidningar tipsade mycket jätter. Jag ska försöka slå bort dem där. En och annan etta kommer jag spela då i och för sig. Då. Mm. Men fick jag hålla nere ett och några, fick jag hitta några tvåor eller något liknande. Så, så jag får gå på de här 10 miljonerna. Ja, det är lite så. Men nu om man spelar så här i system kanske någon kopierar, det kommer man inte få 10 miljoner. Nej, just det. Så att, ja. Det är lite roligt. Vi får dela på dem. Men i alla fall, det får man köpa. Jag får göra ett större än någon annan gång, jag tror lite mer på det. Men det blir ett litet system, lite kryss och så får folk bygga på det själv. Ja, men det är jättebra. Ja, men det är bra. Jag tycker det är bra att du håller ner den. Alltså, det är lättare att bygga på än att plocka bort. Bygga på ett litet system än att plocka bort streck från ett stort system. Ja, men det flygtipset, det är liksom mer en kul grej att man kan vinna en 70 000 eller något liknande. Mm. Och på en rad på 200 spänn eller 100 kronor beroende på hur stort det blir. Någon gång kanske jag kör 32 rader eller något liknande. Ja, just det. Ja, men det är bra. Jag har fått 13 rätt på, jag var 93 första gången på 32 rader, så det var inte skoj faktiskt. Mm. Ja, men det är bra. Det går att maxa på det också. Ja, det är bra det. Ja, men då ser vi fram emot att titta på det lite senare, och så kanske vi hörs väl i helgen antar jag. Ja, ska se om det är engelska ligan och sånt där. Jag lägger in något så kanske på lördag då, beroende på vad som dyker upp. Men jag tyckte ändå de här matcherna, en här idag kryss och sen, eller 0-0 framförallt, och sen imorgon då, Djurgården-Helsingborg kryss, det är det som spelen för dagen. Sen får det bli som igår då när man spelade mot Barcelona, och sen var det 50-50 minuter de gjorde målen och liknande. Och då tänkte jag gå in safe, för jag gick all in på mitt Betfair-konto på den matchen. Jag tyckte det var ett så bra spel. Mm. Och så tänkte jag gå in och safe för säkerhets skull då. Då hann jag inte göra det, och så tänkte jag, jag ligger kvar när det spelar bettet. Mm. Och sen blev det en straff där som du sa var solklar, och jag hörde de andra sa att det var ramling, jag vet inte riktigt, för jag såg inte matchen lika bra det. Mm. Jag brukar vara ganska objektiv när det gäller straffar, så att, men jag vet att Barca brukar få mycket straffar med sig, men det måste jag säga, en sak som var väldigt positiv i gårdagens match, jag har inte pratat med någon annan om detta, men det var att domaren han blåste extremt lite för fällningar, alltså det var många som föll omkull. Di Maria ramlade ju som en vante här och där i Real Madrid och så vidare. Men då man bara struntade i det, även några gånger när man verkligen tyckte det var respark. Ja, okej. Okay. Ja, men det kan vara det kanske är motemedel det liksom. Måste göra någonting, för att det går inte att ha det på det här sättet. Jag tycker upp med gula kort direkt när de håller på och ramlar. Jag såg Sebastian Larsson, han ramlade ju väldigt lätt mot dem. Arsenal. Men direkt, men han gjorde det snyggt på något sätt. Han borde få en Oscar för det. För det var direkt lite kontakt. Då ramlade han. Ja. Och då är det ju frispark. För man har inte där att göra med benen. Nej. Så han gör det riktigt bra. Han gör direkt, lite så här, direkt när det är lite benkontakt så rasar han. Men han har inte där att göra liksom. Det är ungefär som i hakning i hockey då. Om det är en liten hakning så ska man ramla va. Då får man ju inte mer resten. Men på det sättet så stävjar man hakningarna, de här små hakningarna som sker hela tiden, och får spelarna får en chans att spela ut. Va? Och det tycker jag är bra, och det har ju faktiskt ändrats i hockey. Tidigare var på 90-talet, det var ju fruktansvärt att se hockey. Det var hakningar hela tiden, och spelarna, de som var lirare, de fick aldrig chansen. Wow. Nu är det mycket roligare, och man måste göra någonting åt de här filmningarna också. Jag kommer ihåg när jag såg Italien, Portugal på fotboll. Alltså det var Oscars nominering där rakt ut. Mm. Alltså det var två riktigt bra kanonlag, och så ska de hålla på så där. Så är det. Jag får en trevlig helg, Rickard. Ja. Och dig med. Och lycka till allihopa nu. Mm, tack så mycket. Ha det bra nu. Så, hej.